Hej, jag tänkte jag skulle ge en kort introduktion till kommandot WC, Word Count, och hur man kan använda det tillsammans med Redirection. Vi fortsätter där förra videon slutade, och nu behöver vi kolla hur många ord fanns egentligen i den här filen ls.output.txt. Så skriver vi kommandot Word Count, WC, och filen ls.output.txt. Så får vi en utskrift där vi har 6 rader, 48 ord och 337 karaktärer i filen ls-output. Om vi bara vill se till exempel rader i filen, så kan vi använda en liten flagga, streck L. Det enda vi får ut då är 6 rader i filen ls-output.txt. Vi kan på samma sätt som vi använde större än operatorn skriva output från wordcount-kommandot till en fil. Så skriver vi wordcount ls-output.txt, och sen vill vi ha det till wordcount-output.txt. När vi kör kommandot ser vi igen att vi inte får något output, men vi kan samtidigt se att vi har fått en ny fil, och skriver vi ut innehållet av wordcount-output.txt, så får vi det förväntade svaret att vi hade 6 rader, 48 ord och 337 karaktärer i filen ls-output.txt.